Du har ju uttryckt skepsis inför visioner. Mm. Och politiska visioner också då, får man förmoda. I Olof Palmes fall, hade han en politisk vision, menar du? Alltså, om man nyanserar det hela lite grann, är jag djupt skeptisk mot ideologier. Och därmed är jag också skeptisk mot visioner om ideologier. Å andra sidan så har jag ingenting emot visioner i alldeles konkreta ärenden. Och det är klart att Olof på många punkter, inte minst när det gäller den tredje världen, hade en vision. Sen kan man fråga sig hur realistisk den var eller inte. Och han hade visioner naturligtvis som andra frågor, konkreta frågor. Men däremot, om man använder ett begrepp som ideologi, som jag tolkar som ett system, sammanhängande system av värderingar, då är jag djupt skeptisk mot den. Och på den punkten hade vi också en klar meningsskiljaktighet, och det gäller uttrycket som man använder väldigt ofta, demokratisk socialism. Därför att uttrycket demokratisk socialism är markant, markera skillnad mot den odemokratiska socialismen, och då förstås skillnad mellan socialdemokratin och kommunism. Men för mig har ju socialismen dels en analytisk dimension, Karl Marx analys av verkligheten, dels en moralisk dimension som är lånad från den borgerliga franska revolutionen om frihet, jämlikhet, broderskap. Men den har ju också en praktisk politisk dimension, och det är socialisering av produktionsmedel och planekonomi. Olof Palme ville ju inte socialisera produktionsmedlen och införa planekonomi, och det ville inte socialdemokratin heller. Varför då använda ett begrepp som socialism, som uppenbarligen står i strid med varje känd uppslagsbok? Jag tyckte det räckte om man skulle ha kallat sig för socialdemokrat.